Han hoppade till när någon knackade på dörren. TVn stod i vardagsrummet och brusade och gav ut ett vitt sken som letade sig in i alla vrår och skrymslen i den lilla stugan. Ljuset gav de gamla träbalkarna i taket ett nästan spöklikt utseende. Han gick ut i hallen. Dörren öppnades långsamt och gav ifrån sig ett välbekant knarr. Men på verandan framför dörren var det tomt. Inte ens några fotspår i den kritvita snön som täckte trapporna. Hallå! Ropade han, men rösten ekade tomt genom skogen. Hans andedräkt bildade moln i den isande luften. Precis när han skulle gå in, sätta sig i sin mormors gamla fåtölj igen och glömma händelsen såg han ett litet brev framför dörren i snön. Ett litet brev med ett fastämplat rött sigill på framsidan. På kuvertet var det skrivet med slarvig handstil. Hälsningar från underjorden. Vad fan glor du på? Jag måste komma till min stuga. Hittar du till havet? Ja, det är så klart jag gör. Kan du ta med mig dit? Ja, visst. Men jag gör det inte gratis. Ja, såklart. Du får allt jag har på mig. Ja, ok. Det här räcker en bit. Kom. Nu får du klara dig själv. Jag går inte längre ner än så här. Men den sista biten är enkel. Det är bara att du följer vägen där. Thank you.
Jag är fan.